Ja, hej, det här var Nahum. Och så ska jag ställa lite frågor till dessa grabbar. Vi börjar med Lenti. Vilket lag ska du vara idag? Ge oss stressbollen först. Jag ska vara Juventus. Och vad är dina styrkor på FIFA? Jag kan bara säga så här att det finns ingen som är bättre på att dribbla än vad jag är på FIFA. Kan du göra annat då? Så ni kommer få se mycket med Ronaldo och Douglas Costa där på kanterna. Okej, intressant, intressant. Och sen här har vi Adam Ståhl. Vilket lag ska du vara? Jag ska vara PSG. Okej, vad har du för styrkor på FIFA då? Frågan är om jag har några svagheter faktiskt. Jag tror jag kommer dö där helt enkelt. Bra självförtroende. Sen har jag en grej till EA också. Om ni har en kille som springer 34 km i timmen, hur kan ni ge mig 71 i pace? Jag kan inte förstå det här. Men vi hoppar vidare till Simon. Vilket lag ska du vara? Liverpool. Och vad är dina styrkor? Jag är oförutsägbar. Jag är taktisk versatile. Så jag kan byta formation. Okej. Okay. Vänta. Okay. Vilket lag ska du vara när hon heter Bayern? Bayern. Och varför just Bayern? Det är ett lag som passar mig perfekt. Det spelar ett snabbt anfallsspel. Full fart på kanterna. En tysk maskin, ja? Tysk maskin, precis. Vad är din styrka som en FIFA-spelare? Men alltså, jag måste nu säga som Adam. Jag har allt, alltså all typ. Snabbt i anfall och teknik. Och vad säger du om din rating 62 i FIFA? Det kunde ha varit bättre. Jag borde vara bäst i laget, man. Nej, jag passade! Lobba! Oh my god! Var är kameran? Var är sitter vi här med de två finalisterna. Vi kan börja med dig, Nahum. Ja. Hur känns det? Det känns bra. Så jag har en bra känsla till det sista matchen till finalen. Vad tycker du om din prestation hittills i turneringen? Alltså, det har varit både upp och ner. Jag hade en bra start på turneringen där jag vann 5-2 mot någon här. Och sen hade jag väl lite svagare mot Simon där han hade tur. Alltså. Jävlar, han hade gudarna med sig. Det är nämligen så att folk säger att du spelar med klassiskt försvarsspel och att det var därför du vann med Adam, mot Adam. Vad säger du till alla hatare? Inga kommentarer. Jo. Nej. Och så går vi vidare till Malmö stad 0-4-0. Rosengård, vad tycker du om din insats?
Nej, jag är rätt så nöjd, men jag tyckte jag kunde vinna mot Adam. Tyckte jag släppte till de sista 20 minuterna, men jag har ändrat min formation och min taktik, så jag tror det kommer vara en enkel vinst. Ditt spel, hur kan du förklara hur du spelar? Vad är din liksom ideologi? Alltså det är kul att kolla på när jag spelar FIFA. Det är mycket delikatess och det är finter och det. Okej. Okay. Lycka till. Toje ball. Toje ball. Var är Ronaldo? Ah. Där ja, gol. Ja! Nej, det är inte så mycket tur, mannen. Adam, let's go, Adam. Alltså, det fattigaste måla. Måla? Måla? Klipp bort det. Vinner pappa typ så mot. Man, vad ska du? Spel. Oj. Hej! Adam Ståhl här ifrån Siriusporten. Här står vi med vinnaren av FIFA-turneringen Lenti Laurent Rosengård 040. Hur känns det att vinna turneringen? Det känns helt underbart. Jag har jobbat hårt hela mitt liv för just den här stunden. Och att stå här som en vinnare, det finns inga ord som kan beskriva hur jag mår just nu. Okej. Men du vann med, vad blev det i finalen? 1-1 va? Det blev 1-1. Det var den. Ser du som en vinst? Ja, 100%. Är du helt jävla seriös? Ja, 100%. Jag behövde ju bara ett kryss. Så jag spelade taktiskt mot Nahom. Jag bjöd in lite till matchen. Så bara för att det skulle bli lite mer spännande att kolla på det. Men enkelt. Som ni ser i Malmö. Enkelt. New Wave. Oro inte ens. Fåvar, du vet inte. Okej, ni hörde att Jocke P är otrolig på FIFA. Fan, Jocke är så kass. Han har ingen chans. Han hade inte haft en chans mot Nahom, Simon eller Adam, kan jag bara säga. Där hör ni. Visa ord ifrån Laurent.